Uppgift nummer 6. Ett tåg som är 1 km långt håller hastigheten 30 km per timme genom en tunnel som är 1 km lång. Hur lång tid tar det för hela tåget att passera tunneln? Så om vi kan illustrera så här. Här är tåget. Här är tunneln. Och då kommer in tåget. Och sen passerar huvudet först. Och sen här då. Så änden passerar huvudet först. Och hela tunneln finns. Och sen passerar baken då, om man ser änden. Så den här är egentligen för att passera upp hit. Det är den som vi ska titta. Okej? Den går in och passerar upp hit. Okej. Så har vi 30 km i timmen. Vet ni att en timme är 60 minuter. Därför är det lite svårt att hantera med timme just nu. Det är lättare att hantera 60, ska det vara. Minuter, så har vi 30 km i 60 minuter. Kilometer, så har vi 0,5 km i en minut. Så 30 dividerat med 60 är 0,5. Kommer ni ihåg eran SVT? SVT. För att räkna tiden så måste vi dividera S med V. Sträckan dividerar med hastigheten. Och sträckan är 1 km. Och sen har vi V som är 0,5 km i minuten. Om vi dividerar 1 med 0,5 så får vi 2 minuter. Men den som minuter som vi pratar är när den här huvudet når det andra änden av tunneln då, huvudet. Men den här delen måste gå ut också. Så vi har 2 minuter för huvudet och 2 minuter för tail, svansen kan man säga också. 4, totalt 4 minuter ska det vara.